Mellan Kultro. Har nu Festa Major. Och ni är hjärtligt välkomna. Och ni ser framför er här våra hjärtar. Det är jättebra som just nu dansar är La Geltrus hjärta. En man och en kvinna framför dem just nu stillastående. Så kan ni kanske skymta Villanovas lilla hjärtebar. Hjärtarna kommer fram ett antal gånger per år. Som nu under Festa Major. Resten av året så står de inställda i ett förråd där de vårdas och underhålls. För de här har funnits i Spanien. Traditionen är sekelgammal. Och gästar hittar man i alla katalanska städer. Fram från höger kommer nu så äntligen höjdpunkten för gästprocessionen idag. Det vill säga Villanovas stora gästa. Nu kommer även han in med sin dubba på axeln. Det är alltid brudpar, men det är inte alltid helt fredligt här. Alltså ganska Villanova eller Geltrú. Katalonien, 2008.